Välkommen till vardagsprepping. Hej, hej. Smaktest av MRE. Ja, var tredje smaktest. Och idag är det faktiskt meny nummer 16. Mm. Chicken frita. Yes. Det ska bli... lika spännande som alltid. Ja. Man blir lite överraskad. Jag vill ha en ny dricka. Ja, inte då. Vadå? Med mera sherry? Nej, tack. Nu vill jag ha någon med ananas eller någonting. Ja, så det faktiskt är tropiskt. Mm. Eller amerikaner kanske tycker att cherry är tropiskt. Ja, det är väldigt tropiskt. De som bara äter en apelsin. Då ska vi se vad vi kan göra er. Oh, kommer det med en hot beverage bag? Ja. Oh, här är till min efterrätt ju. Känner. Mm. Cappuccino-pulver. Jaha. Vad är det för någonting? Cheese spread. Igen. Är det 45? Yes, 45. Ah. Den behöver vi nästan inte spara på. Och tortillas. Yes. Ja. Baked snacks crackers. Oj. Hot and spicy cheddar flavor. Hot and spicy. Spicy. Efterrätten då. Va? Det är nog. Är det? Tror du? Jag vet inte. Får du inte kanske kina pulver för efterrätten? Men vad har vi? Nej men, kom då med. Vad är det här? Spiced cider. Vad är spiced? Kryddad. Är det såhär spiked cider? Vi tar ett här. Specierad cider. Du fick något annat att dricka nu. Ja. Var det så? Äppelcider. Äppel. Instant apple cider drink mix. Mm-hmm. Tack. Add a fourth of a canteen cup, 6 ounces of water to content. And stir. Allow water just chemically purified. Kemiskt. To stand 30 minutes before adding beverage powder. Ja, det är klart. Om man renar vattnet med vattenreningstabletter så kommer det att stå 30 minuter innan man... Varför står det seasoning blend salt free? Då är det väl ingen seasoning? Det är dina favoriter. Refried beans. Oj! Och chicken fajita filling. White meat. Känns som att tortillas behöver vi inte värma, va? Mm. Det beror på om du vill ha dem stela. Bleached flour. Mm. Blekningsmedel. Då har vi två stycken. Reduced iron. Men vi blandar väl lite dricka och sätter de här på... på värmning? På värmning och så på viss... Jag tror inte den här behövs värma. Nej. Jo. Vi kan värma den med henne. Oh. Om man vill lägga den i den här påsen, den är fortfarande... Ja, exakt. Goodbye. Mm, cheese spread. Något jag tänker på att det här blir en... utrolig matt och skräp. Ja. Massvis. Som man då som soldat har med sig tillbaka också igen. Mm. Så det kanske inte är fel med det här med nedsmutsgrejer och sånt där. Istället. Men så ska, så ska man ju inte visa att man har varit här kanske. Nej. Jo. Man ska visa att det finns dörrockor där. Dörrockor. Vad har vi till förrätt här nu, Martin? Ja, då har vi slängt ihop en baked snack crackers. Hot and spicy cheddar flavor. Woo! Hot and spicy. Very nice. Vi fick inte helt riktigt hur man skulle ha den till chicken fries. Nej. Och så är det sån här cheese spread till det här också. Men fortified. Hur ser det ut? Är det smulor eller är det hela? Ja, det är... ah, cheesy. Och ser ni den här äkta cheddarostfärgen? Det finns inget artificiellt med den. Den är ju helt riktig. Är det jalapeno eller vad är det? Det är... jag vet inte, jag orkar inte läsa. Man kan inte. Cheese bread vill jag inte ha. Limited edition cakes. Men den här drickan var toppen. Ja. Äppelsidan. Ish. De luktar faktiskt lite starkt. Man kan säga att det luktar starkt. Ja, jag andade sin smul och det var trevligt. Mm.
smakar lite som den där heta Doritos. Lite så. Som heta Doritos var på direkt på tungan. Men då är kasta en hugger i kniv med kniv på tungan. Helt okej. Okay. Och sen lite 45 cheese. De har tappat lite krispighet kan man väl tycka. Men det är kex. De kan inte vara krispiga. Ja just det är inte majschips nu. Nu har vi värmt tortillachipsen också, eller heter den? Vad var så hot on spicy med dem hem? Ja, de var inte så. Så jag tänkte att vi kan öppna dem och dela upp dem och se vad det blir. Har du din kniv? Smakar nästan lite svål. Men det är bara smak. Ja. Vad är det? Tänk om vi får varsin tortilla. Det är bara två. Nej. Limited edition chips igen. Det här ska jag ha. Det där kan jag ta och käka. Varför sätter de ställen där man ska riva när man inte får äta de här? Alltså jag förstår. Det är lite svårt att få isär de här. Ja det är ju tre va? Ja det kommer bli sex när jag är klar. Nej, det är faktiskt bara två. Du får en. Han får två meter. Jag får en och stora pojken får två. Och sen så delar jag den i hälften. Nej! Så okay. De smakar mer paprika än chili. Man trodde först att det skulle bli lite jalapeno kick på de här. Det känns så i början, men det blir inte det. Nej. Och så kommer den där lilla svål artificiella ostsmaken också. Nej. Men de var goda. Absolut. Undrar vad det är för färg på magen nu. Alla de här färgerna. Vad är det på tungan? Ingen där. Nej. Luktar ingenting. Tortilla challenge. Men du ska inte lukta på den du ska äta. Den luktar ju exakt som brödet. Ja. Ja, det kanske är samma tillverkare. Vänta. Den här känner man. Den var varmare än de andra. Aj, aj. Nej, du ska ju, aha. Så kan man göra så här. Så kan man. Så nu har du tre bitar. Ska vi testa nu då? Kom ihåg hur man gör med påsen. Eller lyssnade du på vad jag sa? Kan man tear here? Vad finns där inne? Men det grejen är att den här är ju vägen. Men det är ju... Alla har någon distinkt lukt av någonting. Ja men det är den här kemiska... Ja. Sen ska man riva av den här. Så egentligen. Vad är det? Ris? Eller vad såg det? Nej, refried beans. Eller vad är det? Är det där här hittas? Det här är refried beans. Och det här är kycklingbitar. Är den varm eller var den bara sådär halv? Ja, sådär halv. Var den varm eller var den inte varm? Ja. Refried beans är varmt i alla fall. Den här snubben, du får inte vara här. Jag vill ha mina kex, jag vill inte ha dem. Oj. Creamy. Jag ser ut som... Nej, jag tänkte säga något. Barnmat. Nej, inte ens barnmat. Kan jag luta bort? Då kan du börja ta på din. Vad sa du? Jag minns inte att du... Jo, det gjorde jag visst. Men snälla. Varför fjärtade den mot mig? Det luktar inte den där. Så här ser alltid refried beans ut. Jättegott. Ser ut som bröna bönor. Det är nog det. Mm. Och omstekt.
vilken fest. Oj, vad hände där? Mr. Shaky Hands. Jag vet inte vad som hände. Man ska nog, det är som vanligt när man håller på med tortilla. Man lägger alldeles för mycket på den. Så kan man inte stänga den. Och så här ser det ut den här. Jamme, jamme. Lite ost på. Ska vi sätta ost? Jo. Till ost på det? Ja. Fått silverdil. Har vi inte den andra ostgren? Så slipper vi öppna den här, eller? Nej, strunt i det. Vill någon ha ost? Bönorna var jättegoda. Ja, det är klart. Det är ju refried beans. Smakade faktiskt bruna bönor. Ja. De var bra. De var... Jag ska göra tacotricket. Kommer misslyckas totalt. En perfekt, vad heter det, romantisk middag. Tacos. Jag vet inte, vad tyckte ni fajta med det här kycklingen? Smakar ingenting. Nej, absolut ingenting. Det var lite tråkigt. Bruna bönorna var goda. Men fajitan smakade ingenting. Men fajitan, ska man verkligen ha bruna bönor till? Det känns inte riktigt som det passar. Nej, det är tacos man ska ha bruna bönor med. Men... Jag vet inte. I've eaten at a Mexican restaurant once. Har vi provat tre olika? Mm. Varför smakar de klor? Vilka? Bönorna. Klor? Jag vet inte. Eller inte klor, vad heter, jag vet inte vad det heter. Den här kan man ju tycka, den skulle vara lite festlig. Mm. Typiskt fredagstung. Men nej. Men nej. Jag blev lite besviken. Mm. Den blev... Jag smakar inte så mycket. Nej. Den där pikante sås hade passat bättre med det här. Den hade passat jättebra här. Så att, ja... Trea. Ja, svag trea skulle jag säga på den här. Bättre än Sloppy Joe, men det var bruna bönor som gör det bättre. Mm. Nej, vet 17. Jag tyckte nog Sloppy Joe var bättre än den här, faktiskt. Vad tycker du? Ja. Det var väl okej. De fick ju igen dålig sista plats. Ja. Vad tycker du? Inte så jättemycket godare än Sloppy Joe. Nej, du tycker också den var svag medel. Ja. Lite salt på det här skulle inte skada. Mm. Oh. Nej, jag åt upp mig. Skit också. Jag ser ungdomar smartare och tänker. Mm. Vi är bara kastar i oss. Ja, vi ska bara ha energi och näring. Nej, vänta. Jag ska bara riva den här. Mm, där ska jag ha lite salt. Nej, just det här är utan salt. Ja, men det är säkert bara ren... Ren salt. Vad heter det? GSM? Vad heter det? MSG. MSG. Nej. Amerikaner är rädda för MSG, för att de tror att den ger permanent nervskada. Det var det var där kryddan var! Ja. Och vi har ätit upp alltid. Okej. Vill du ha mer? Nej, jag ska se vad som händer nu. GSMSG. Nej, gav inte speciellt mycket. Det kommer ut lite snabbt. På ett och samma ställe. Mm. Mm. Hur ska jag äta den här nu då? Seasoning blend. Det var där kryddan var jag. Fast det var ingen skillnad. Krydda. Nej. Hur åt du din? Vill du smaka lite krydda? Ja. Ja, där kom det nog något som kunde vara salt. Ja, saltfri. Tåda på den. Mm. Ja, den var tråkig. Det ger lite smak, men det gör jag inte. Nej. Jag var lite, blev lite örtig i smak, kan man säga. Att jag hade velat ha mer salt. Kanske lite varmare kyckling. Ja. Men det, man blev mätt. Jag blev mätt som vuxen. Absolut, nu har vi ätit nu är tre olika videos, men ändå tre. Vi har ätit det som en lunch. En lunch, ja.
Det här var ju vinnaren bland drickarna i alla fall. Mm. I särklass. Ja. Smakar lite äppelcider med kanel, va? Mm. De andra fick ju en övergåsad äta. Men tycker man om sherry så tycker man om den drickan. Mm. Den här, okay. Här var trio icke-sherrys. Mm, verkligen. Ja. Men just tänker jag att vi ses nästa avsnitt. Ska vi käka? Ja, det blir bara två efterrätter. Två efterrätter och ni vill ha kaffe. Mm. Alltså cappuccino. Mm. Det blir fint det. Det blir gött det. Gött. Ja. Och ni där hemma, ni får ju äta er en vanliga tråkiga mat. Eller konserver, om ni vill. Mm. Nej, det blir något där. Ja, det blir nog ändå här i alla fall. Och preppa lugnt. Glöm inte vattnet. Sköt om er. Det blev ju fel ordning, men ni förstod.